Ge vi tar en riktigt stor applåd för Eskilstuna Guld! Och en sak som spelar handbollen och en annan lagsport så har vi motståndarlag. Det här fallet Hammarby Handboll! Jag ska skriva en gång, ställer upp med en förhållande laget ställning. Nummer 2, Lina Blomstrand. Nummer 5, Marina Dottern. Nummer 9, Jennifer Färmer. 10, Kirsten Söderling. Nummer 17, Frida Berghäll. Nummer 18, Anna Nygren. Nummer 19, Sandra Norman. Nummer 21, Frida Jäderholm. 23, Cassandra Bjelkin. Nummer 31, Greta Ender. 34, Isa Bolin. 42, Tindra Löf. Och nummer 50, Freja Grälsson. Vi tar väl en till på motståndet också, även om de står väldigt, väldigt långt bakom lamporna. De kanske inte vill synas, vad vet jag. Hammarby ställer upp med nummer 2, Lisa Berglind. Nummer 3, Tilde Palmgren. Nummer 8, Amanda Hammargren. Nummer 9, Tyra Westergård. Nummer 19, Nelly Berhals. Nummer 19, Julia Melin. Nummer 21, Nicky Saras. 22, Hedda Hultsinen. 25, Julia Lindström. 26, Astrid Berntsson. Nummer 27, Angelica Pettersson-Ekvist. 33, Tia Jorsvens. Och nummer 16, Lia Ostosson. Där, mina damer och herrar, har vi laguppställningar i dagens sista final. Flickor och golv mellan Hammarby och Eskilstuna. Är ni fortfarande klara där uppe på läktaren? Ja, det är bra. Nu vill jag ha en central här på den sista matchen. Det är alltid skönt att gå hem och lägga sig med ett ringande jag och med en annan på handboll. Yeah.
Oh!
Alla vi som vill ha skjuta halvleken nummer 2 på speciellt nummer 33 till Jordfäck. Thank you.
Nummer 27 i Hammarby, Erika Pettersson heter
in till ryssefattarna. SS nummer 21, Frida General. Jag
sagt det förr, tre gånger i alla fall, jag kan väl säga den fjärde gången då. Dagens prisutdelare är Olivia och Smela från Tyresandos allsvenska damlag. Jag tänkte börja med att dela ut en silvermedalj som går till Eskilstuna Guif. Stort hjärtat till Eskilstuna. De som alla andra som har gått till en final. Eller en final i första halvlek har ju kämpat hårt en hel helg. Det har ju faktiskt alla, även om man inte riktigt bra, så har man ju kämpat hårt under en hel helg. Det har ju faktiskt ingenting att kämpa överhuvudtaget att göra. Ni som kan vara med handboll, visst är det bara tur när man går i final. Tror jag. Jag har aldrig spelat handboll, jag har aldrig gått i final sedan jag var på. Nu är det dags att ta fram silverbucklan och då ska vi väl utse någon lagkapten i Guif som går fram och hämtar den. Och det blir nummer 19, Sandra Norman. Stora plock i Guif, silverbucklan. Det är dags för guldet och det delar ut till... Just precis, Hammarby handboll. Även de tjejerna har gjort en fantastisk insats den här helgen. Det har ni som publik också gjort. Jag hoppas att ni har trivts här hos oss under helgen. I våran lilla myskupp eller vad vi ska kalla det. Vem blir utsedd? Ja, men nu gör jag det. Nummer 33 kommer fram och hämtar den. Det vill säga Pia Lundfeldt. Det är baske med. Man ska göra allt en sån här helg. Stort grattis till Hammarby och till Eskilstuna Guif. Stort tack till publiken som har varit här. Stort tack till alla ledare som har varit här. Ett jättestort tack till alla våra funktionärer som har sett till att den här dagen är möjlig att genomföra. Och det som har gjort det kul att vara här är ju alla spelare naturligtvis. Och som ni där uppe. Heja för glömma. Ni som hejar och håller på era lag i mått och torrt. Byresan Boll och Byggma Klubb 2019 tackar för sig. Det har varit en underbar helg. Jag har inte en aning om hur många matcher som har spelats, men många äldre. Sista tittade 222, det är många timmar sedan. Då har det gjorts 4400.